Rutvete är på väg att skapa sig en möjlighet. Haksabanovic, duktig man mot man. Titta på den dragningen. Titta på skottet! 1-0, Halmstad bollklubb. Det här är Siad Haksabanovic. Vilket mål, vilken lirare! Superlöftet har presenterat sig. Och det är en riktig pralin i den första omgången. Och nu är Allsvenskan igång, Erik. Titta på det här. Ja, fantastiskt. Bra gjort av Marcus Mathisen som släpper upp på tvitt. Springer ifrån sin egen skugga. Här då. Haksabanovic. Ja, det är ett bra skott! Det går hela vägen in i mål. Det är utjämnat för Halmstad bollklubb efter det där distansskottet från Siad Haksabanovic. Dahlberg är på bollen men kan inte hålla den. Tredje målet för säsongen. Det kom nästan från ingenstans när IFK Göteborg hade full kontroll. Och det är en mycket besviken hemmamålvakt Pontus Dahlberg efter det där distansskottet. Siad Haksabanovic. Skarva till Oremo. Här kommer Haksabanovic också. Kan få bollen utav Oremo. Här kommer nästa läge för Halmstad. Haksabanovic och det är 5-0. Haksabanovic med sin fjärde fullträff. Det är Halmstads främste målskytt under säsongen. Han kan tacka Johan Oremo för den där framspelningen. Läckert samarbete mellan Oremo och Haksabanovic. Haksabanovic, lyftningen är bra, skarvas inte men går i mål! Det är 2-0 för Halmstad och är det inte Haksabanovic som gör mål igen? Det inlägget går in vid den bortre stolpen. Haksabanovic. Där i mitten fanns ju Liverstam, vilket gör att... Mot Fredrik Persson. Ingen tvekan, det är 3-0 Halmstad. Ja, ett oerhört tungt mål förstås med tanke på att det kommer precis i slutskedet här i de döende sekunderna av den första halvleken. Keita. Rutveter. Ja, här kommer möjligheten och kommer målet också. Haksabanovic reducerar. Siad Haksabanovic. Ja, det är han som står för Halmstads mål i upptakten på den här säsongen i Allsvenskan. Keita. Alexander Rutveter vrider fram den där bakom. Hinner inte fram. Men Alexander Rutveter med en fin passning fram till Siad Haksabanovic. Som är kylig här när han vänder bort Hampus Holmgren. Avslutar på ett läckert sätt med det här vänsterskottet fram till 1-1. Haksabanovic med sitt fjärde mål den här säsongen. Det är ju en guldklimp.